I fallet Markilov då så kan man väl konstatera att han erkände ju mycket tidigt att det var han. Han erkände också att han hade de motiv som krävs för att man ska dömas för ett terroristbrott. Och det fanns ju redan inledningsvis såklart mycket som talades för att någon annan påföljd en fängelse på livstid inte skulle bli aktuellt. Hur kom det sig att du som advokat ändå ville åta det här uppdraget om du tänkte att det förmodligen kommer bli det hårdaste straffet? Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.